Tiens. Va. När då? Ja, jag kommer direkt. Tjena Morgan. Läget. Vad har vi här? Ung kvinna, strypen till döds. En lokal fiskare hittade den här för ungefär en timme sedan. Kom med bort här ska du se, det är en slags märke här. Ja. Va? Stora killen. Där! Nej, du skojar du. Ja, ja, vi kommer direkt. Vad har hänt? Det har gått annat brott. Tre mord, nu i stan, i en källare. Polischefen vill dita direkt. Ja, vad väntar vi på? Vi ska. Fan, svår matchen igår. Vilket jävla mål han gör alltså. Det är helt sjukt. Vad fan, är du dum i huvudet eller? Ursäkta då, QQ. Fan vad lätt det är. Fuck you! Hata pressen. Milda makaroner alltså. Vilken jävla röre. Tror du att... Samma mörare, ja. Kan ha haft en hektisk natt. Är du säker? Jag är så glad för er skull. Men har du talat om det för honom? Jag ska berätta det för honom ikväll. Tror du verkligen han kommer bli glad? Tack för att du är en sån fin vän. Vi hörs imorgon. Vem var det? Det var Morgan. Du har glömt att lämna in rapporten som skulle in där. Se en fakta värld blev det. Fem personer på 7 dagar. Men vad är motivet? Man kan nästan tro att han dödar på impuls. Jag märker det. Jag tror han försöker säga något. Vänta, jag tror jag har något. Det första jag för att vara en hora, eller hur? Lust. Det andra, tredje och fjärde. Drogkrider. Greed, pride, slut. Det femte, en tjock man. Gluttony. Det är de 7 dödssynderna. Och nu är vi bara 5 offer, så han kommer slå till igen. Frågan är när och var? Jag vet inte. Hej! Är du utanför? Det är mig ni letar efter. Ner på marken! Ner på marken! Jävlar! Vad fan, det är du! Du är den jävla fotografen! Men jag har precis sett var han går! Fuck! Jag vill visa dig de sista 2 offren nu. Jag har fullbordat mitt uppdrag. Men fan tror du att du är? Är du helt jävla sjuk i huvudet eller? Vart fan är liket? Ja, var fan är de någonstans? Om du tar mig dit ska jag visa er. Vad är klockan? 7. Vad i helvete leder oss, va? Vart fan är de någonstans? Jag ser upp till dig, Brad. Jag menar det verkligen. Jag kan se att du är lika rubbad som mig. På 7:e dagen ska 7:e offret finnas. Fuck you. Det är ingenting som det. Du ska brinna i helvetet, din jävel. Hej, jag skulle leverera en låda till Brad Mills. Ge mig lådan, stick. Fan. Jag avundras verkligen ditt liv. Du har en väldigt vacker fru. Hur fan vet du att jag har en fru? Jag gjorde ett besök hos dig i morse. Försökte leva familjeliv. Vad är det, lådan? Det gick inte så bra, så jag tog en souvenir. Vad är det, den jävla lådan? Jag är inte ute, Brad. Brad! Vad är det, den jävla lådan? Hennes vackra huvud. Ta det lugnt nu, Brad. Dödade honom så har han vunnit. Det är inte värt.